Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så ska vi prata en massa och även svara på lite frågor tillsammans med Johannes. Jag ska snart åka och hämta honom och då tänker vi att vi tänker köra en liten Q&A när vi sitter i bilen. Så jag har bett på Instagram er att ställa frågor. Så förhoppningsvis har jag fått massa nu, jag har inte kollat än. Och nu letar jag efter någonting att ha på läpparna för att jag vet inte vad jag ska ha. Mina läppar, om jag ska ha... Jo, vi kör på min standardläpppenna nu som jag brukar ha. Så, jag tänkte att jag startar upp vloggen här själv först. Så att jag kan få lite egen tid med er här först innan vi tar in Johannes också. Så kan vi lägga lite mer fokus på Johannes sen. För att när jag och han gjorde våran mukbang så fick jag massa kommentarer om typ att låt honom prata, att jag typ så här inte lät honom prata och sånt. Och jag ville bara hjälpa till, kanske, ibland. Men det var dumt. Nu förlåt, nu är jag lite seg. Jag tänkte bara platta håret här medan jag pratar lite mer. Alltså jag tycker inte jag passar i grejer på läpparna, men jag börjar väl vänja mig lite. Ah, ja. Nu var det ju ett tag sedan jag och han gjorde våran mukbang faktiskt. Men den har ju fått en hel del reaktioner, så att säga. Och jag blir för det första så ledsen att alltså, läsa det här som jag läser. Ska vi se här. Det gick inte jättebra. Nu kanske inte det här är fallet, men ni får det liksom, nu pratar jag till er då som kommenterar det här, för det är väldigt många. Och jag vet inte om det är så att det kanske är någon som började kommentera och sen då att folk har typ hakat på det. Bara att det blivit så här en större grej av det än vad det egentligen hade behövt vara. Typ. Men ja, om det nu skulle vara så att jag är mer kär i Johannes än vad han är i mig, så är inte det någonting elakt av Johannes. Om vi båda två är överens om hur vi vill ha det, så hade inte det varit elakt av honom. Och jag blev så ledsen bara att höra, alltså läsa alla elaka kommentarer mot honom som att han skulle vara en elak person. Det kan ju verkligen vara så i många, alltså kärleksrelationer, att den ena gillar den andra mer än den andra liksom. Och det behöver ju inte vara några konstigheter. Men så länge ingen mår dåligt av det så är det ju inget problem. Så ni skapar ju problem åt mig och Johannes som inte finns där. Och sen ser ni, jag tänker att vi ska gå in mer djupt på det här sen med Johannes också. Och sen kommer vi även bara ta lite andra random frågor om vi hinner det också. Vi får ju se lite hur långt det här blir. För jag har typ ganska mycket jag vill säga för att jag blir verkligen så arg. Och nu alltså någonting så här helt bara random. Att jag fick någon kommentar angående att jag har tatuerat över Josefs namn nu. Det var någon som skrev att jag kanske hade gjort det typ på grund av att jag ville att Johannes skulle tycka om mig mer. Som att det skulle göra att på något magiskt sätt att Johannes skulle vilja ha mig mer. Det där hade absolut ingenting med Johannes att göra. Jag har ju tatuerat över det där alltså en gång innan. Sen började jag läsa den och sen har jag bara inte orkat. Alltså, så. Och så tänkte jag att det var en rolig grej att visa Johannes det typ. Alltså, så här, och plus clickbait. Alltså såhär, what fuck. Det var alltså, hade absolut ingenting med Johannes att göra. Folk har ju verkligen gjort sin egna uppfattning av vår relation. Och helt fel uppfattning. Det är så sjukt att... Alltså jag kan verkligen sitta och läsa och typ skratta åt vissa kommentarer. För det är så sjukt hur... fel ni har. Men jag, alltså grejen är den att ni har rätt till det dock lite. Alltså lite ändå typ att kanske så här undra alltså hur det här verkligen är mellan mig och Johannes typ. Så, med tanke på att han har gjort lite klumpiga uttalanden och sånt här. Och så här, och ni har egentligen ingen aning om mina åsikter och tankar och grejer kring det. Absolut att jag pratar mycket om min och Johannes relation. Men ni vet absolut inte allt om mina tankar och grejer kring Johannes. Och för folk håller på att skriva att jag är blåst och sådana grejer. Och jag är inte blåst. Ni har ingen aning. Ni får se en så liten del av vårat liv tillsammans. Så att ni får inte kommentera sånt här. Ni kan inte dra såna här slutsatser när ni inte vet ett skit egentligen. Hade ni fått följa med mig och Johannes alltså varje dag, så hade ni aldrig någonsin kommenterat de grejerna som ni kommenterar. Vi har ingen aning om hur han är mot mig bakom kameran. Och det kanske har varit lite otur att han inte har varit, alltså haft sina bästa dagar när han ska filma och sådär. Och det är ju tråkigt, men ja, och ni har ingen aning om vad han går igenom sitt privata och grejer, eller ja, för den delen. Men i alla fall så, det är absolut inte synd om mig på något sätt. Och jag och Johannes har aldrig någonsin känt att
någon av oss, alltså att vi skulle vara på olika nivåer med alltså hur mycket vi tycker om den andra och grejer, utan vi är nog väldigt lika där. Och sen då att folk typ verkar tro att jag så här blev helt döds, alltså förälskad i honom väldigt fort, vilket jag typ också typ förstår, för att jag har ju trott att jag typ varit asexuell i 4 år, alltså efter mitt ex, och jag har verkligen försökt träffa killar, det har aldrig alltså blivit bra, eller jag har fått typ x, eller så har jag inte velat ha sex och tyckte det där är jobbigt och så. Så att när jag började träffa Johannes, och det var ju, jag sökte absolut ingenting. Det var verkligen, han bara dök upp när jag minst anade det, och jag tror absolut inte att jag skulle få de här känslorna som jag har för honom. Som sagt, jag sökte ju verkligen ingenting, och så bara blev det som det blev, och jag har varit helt till mig av att bara få känna någonting igen. Absolut, som sagt, att jag har känslor för honom och är jätteglad över det också. Men jag tror att folk har missuppfattat lite min... Folk säger att jag verkar så kär. Och absolut, men jag är kär i honom. Men det har också varit en väldigt, väldigt stor glädje i mig att jag ens kan känna någonting igen. Att jag kan ha sex igen. För på den här nivån som det är nu har aldrig varit på liksom 4 år. Så att jag har varit helt till mig och så lycklig över att bara få känna liksom minsta lilla. Så har jag liksom varit helt till mig, som sagt. Så att det jag fattar att det kan kanske uppfattas då att jag har andra känslor än vad Johannes har. Men vi har varit alltså lika. Alltså så här, det spelar väl ingen roll. Alltså ändå, vi säger att jag hade varit mer kär i honom då. Vad gör det? Så länge inte jag mår dåligt av det. Fattar ni? Men för han verkligen höjer mig så otroligt mycket och bidrar med så mycket glädje till mitt liv. Och som ni inte får se. Och det är jättetråkigt att ni får se allting som han gör för mig. Men det blir så här dumt att folk säger till mig typ att jag är helt blåst. Men ni hör ju inte vad han säger till mig, alltså bakom kameran. Ni har ingen aning om vilken person han är med mig bakom kameran. Jag ska inte babbla för mycket här nu. Utan vi åker och plockar upp Johannes. Och så svarar vi lite på lite frågor och pratar mer om detta då. Så, ja, jag hämtar nice. Johannes här nu då. Trevligt. Ja, här är vi. Ja, alltså vill du veta nu en sak? Som det var någon som kommenterade på när vi åkte bil sist. Nej, det var, eller jag vill veta. Ja, det var någon som skrev att typ att du var så här otrevlig mot mig eller någonting. Så här att, för att du inte frågade mig hur jag mådde eller något sånt. Aha. Så jag bara, va? Nej, det är alltså, men det gör, alltså såhär... Alltså, vet du vad, jag fick lite samma känsla när jag såg den där videon. Alltså, jag var inte så speciellt nöjd med den. Alltså, för jag hade precis vaknat, jag hade på mig solglasögon och... Jag vet inte, alltså jag kan inte vara på topp alla timmar i dygnet. Jag vet inte, folk kanske förväntar sig att jag ska vara det, men... Men ja. Det funkar inte så. Nej, men exakt. Men ja... Jag vet faktiskt inte, jag såg det när jag såg den här videon att jag inte hade så mycket energi och sånt, men man kan inte ha det hela tiden. Nej, men de har ingen, alltså, folk har ingen aning om hur du är. Du är ju jättefin med mig och alltså, jag frågar alltid vad jag har gjort på dagarna och hur jag mår och sånt. Så att det är ju bara att kanske du inte gjorde det just då, det var ju vi filmade ju, det är inte konstigt om du har andra saker i tankarna också. Alltså det är inte så jätteofta jag hoppar in i din bil och du har en rullande kamera på. Nej. Alltså det är... Det är inte så att jag alltid kan anpassa mig utefter det. Det hade väl bara varit mer falskt om jag alltså så här slingrar mig efter kameran. Jag tycker att man kan vara normal ibland också, men ja. Nej, jag vet inte. Men folk har väldigt mycket åsikter, känner jag. Precis, så vi tänkte prata lite om de här åsikterna idag. Och sen tänkte vi även att vi svarar på frågor. Så jag har bett på Instagram och ställa frågor. Jag tänker att jag ska inte när jag kör. Nej, så att du får gå in och jag gör det. Kolla lite. Så, men ska vi... Oj, vad mycket frågor du har fått. Ska vi ta några frågor och sen avsluta med det här på våran mukbang-kommentarerna? Så vi börjar med det. Ja, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Vi kan se vart vi hamnar. Alltså jag tycker det här är lite irriterande. Så jag kan inte vara på så här jättebra humör då heller. Nej. Men hur mår Johannes nu för tiden? Jag mår jättebra. Hur mår ni? Hur mår du? Mår du bra nu? Jag mår bra. Folk har ju sagt... Vad har du gjort då? Att jag mår dåligt. Jag skojar. Jag mår skitbra. Jag vet, jag skojar. Jag har pratat med dig innan den här videon så har vi faktiskt haft en dialog också. Ja. Hur tänker du kring att Johannes har barn? Jättemysigt. Eller hur? Ja, jag tycker det är jättemysigt. Nice.
Och så att jag tycker bara det är kul, för jag har ju själv ändå så här velat, alltså ändå längtat tills jag ska få barn och sånt, så att det är ju gör inte mig någonting. Det är bra. Det är bra allvar. Det är bara alltså plus. Jag tänkte att det skulle vara, jag vet inte nu då, men när jag blev singel så tänkte jag att det skulle bli svårt att hitta någon, alltså att träffa någon när man har barn. Ja, det kan. Men det är det nog också, alltså när man väl har barn, det är ju, det är speciellt alltså. Ja. För annars, när jag inte hade barn, då kunde jag mer så här rusa in i förhållanden utan att behöva så här tänka någonting mer. Alltså, ja. Efter, oj. Ja, precis. Exakt, det blir lite annan grej nu, förstår jag ju verkligen. Vänta, ska jag hålla den här lite eller? Har jag glidit över bild? Nej, nej, men det är nu, det är värsta motljuset nu alltså. Nu kommer rondellen, vänta. Nu får jag hålla i kameran bara. Ja. Det jag skulle säga var bara att det är ju jätte... Det var, för jag har ju svarat på det innan, att jag tycker bara att det är jätteroligt att jag har fått lära känna Alessia liksom. Ja, är, det var inte riktigt nej, tänkt, nej, eller hur? Men det är, alltså det har ändå kommit jättenaturligt. Jag tycker du är jätte... bra män och sånt. Jag hade inte kunnat umgås med det annars känns. Eller såklart, jag hade inte ens kunnat träffa nej, dig. Nej, det var lite om man hade varit dålig för lilla Alessia. Ja. Men ja, hon är så charmig så jag tror att det blev väldigt svårt att vara dålig mot henne. Eller, ja, det, hade varit det är svårt att inte tycka om henne. Ja, visst, hon har ju sin... Alltså hon är väldigt aktiv och så. Så jag förstår att folk kanske rynkar lite på ögonbrynen, men... det enda jag skulle kunna tycka var negativt, det är om någon är så här nonchalant mot henne. Jag vet att hon är så här mycket, men även alltså, jag så här förväntar mig att folk ska kunna ta det där. Jag vet inte, det är bara för att det är mitt barn kanske, men jag blir alltid så här torr i munnen när vi ska spela in en video. Det är så här, så jag förbereder med en sån här stor... Det var ju någon som hade skrivit så här i vår mukbang att jag pratar med gråt i halsen. Ja, alltså du vet, jag ser så jävla dålig ut. Alltså alla bara spär på och spär på. Och det blir bara, det är inte ens så det är. Alltså, för det här med att hon skulle så här sukta efter ett förhållande och sånt. Att jag ger henne kalla handen. Det där, det stämmer inte heller. Det finns ingenting sånt. Alltså vi har haft samma dialog hela tiden, jag och Josefin. Och sen att det har sett annorlunda ut på videos. Det handlar om vem som har mer energi eller vem som har mindre. Det är inte alltid så att man kan säga i en video hur två människor har det. Nej, och sen vill inte jag så här försvara någonting heller, för att jag har fått massa alltså konstiga alltså inte konstiga, men jag har fått massa kommentarer som jag ändå kan tro att jag kan ändå förstå att folk kanske kan ha fått den bilden. Ja. Men så jag ska inte gå in och försvara mig, utan jag tänker jag ska inte behöva försvara vad jag känner eller hur du och jag ser på allting det här och sånt. Det blir bara väldigt konstigt när så många har input. Du vill ha lite klantiga kommentarer. Ja. Som du inte egentligen menar. Nej, precis. Alltså, jag visste inte riktigt hur jag skulle förmedla mig. Allt är väldigt nytt och vi är ju inte ett förhållande. Så då blir det väl väldigt... Alltså hur man ska prata runt det. Alltså fattar du vad jag menar? Det blir så här. Det blir väldigt oklart. Ja. Och sen så, jag har ju sagt att vi... Alltså träffas och så det. Men det är jättetöntigt det här med träffas på Holland och allting. Jag har så här, känner mig som största 15-åringen alltså. Ja. Men, ja. Nej, men så att i alla fall, för det var någon som skrev också då att men om han säger att han är singel och du säger att du inte är det, då har ni inte alls samma bild. Eller av era förhållanden. Men det har vi ju fortfarande då. Det är bara det att alltså, själv, vi ser ju på relationen likadant. Bara det att vi kanske säger, alltså han kallar det olika saker, men vi själva... Alltså, men fattar du vad jag menar? Jag vet inte. Jag vet inte vad du menar. Alltså, vi är ju på exakt där vi vill ha varandra. Men exakt. Mig så kallas det liksom att jag är upptagen. Men för dig så kallas det att du är singel. Och det betyder inte fan, att... Det där låter hur illa som helst. Det där låter ju tyvärr illa. Men nej, alltså det är inte så riktigt. Men, alltså, jo, jag ser det som att jag är singel. Men jag ser det som att du är singel också. Men att jag träffar dig, att jag inte går och så här... Vi går inte att ligga med andra, alltså fattar du vad jag menar? Nej, exakt. Eller... för mig är det likadant, bara det att jag kallar inte det att Simba var singel då. Alltså? Så det finns en däremellan också då? Ja. Ja, det är jag som inte hänger med. Ja, nej, men så att i alla fall så vi är ju överens om vad vi har, bara det att vi kallar, så alltså vi har olika sätt att se på hur man är när man är singel, vart gränsen går typ. Exakt. Alltså att det ska vara så komplicerat. Alltså jag blir så jäkla stel av sådana situationer, så det är inte konstigt att man såhär, alltså vad ska jag säga,
Jag vet faktiskt inte. Jag tycker sånt här är väldigt. Men folk har också fått se, alltså det är någon enstaka YouTube-video. Mm. Ni kan inte, alltså folk kan inte bedöma hela vår relation på ut efter några YouTube-videos. Om ni hade sett, alltså om ni hade fått se oss. Pappa, ska jag sitta där snart? Jag lovar. Du stannar snart. Jag vill att jag ska sitta där. Du brukar faktiskt alltid sitta där bakom henne. Jag är väldigt duktig på det, men nu när vi skulle spela in så sitter jag här. Jag tänker att det blir bäst. Men Alessia, du är så duktig tjej, eller hur? Mm. Alessia är stor tjej. Ska jag läsa upp lite frågor då? Ja, det jag skulle säga var bara att om folk hade sett oss, alltså dygnet runt, så hade de aldrig kommenterat de här grejerna som de skriver. Nej, inte att vi så här, alltså det blir, jag menar, alltså man då har fått. Då hade inte ni sett att vi hade olika syn på det. Nej, precis. Plus att jag har fått massa andra så här kommentarer. Vad var det mer? Johannes kan inte så här, han är så här, vad är det för upptagen med sig själv för att tycka om det eller någonting. Men ja, alltså det är mycket, mycket olika kommentarer man har fått. Så jag kanske skulle dejta mig själv istället. Ska ni resa tillsammans igen? Ja, men det har vi väl pratat om. Det tror jag det kanske blir. Kanske i vinter eller kanske sen höst. Jag vet inte, det får man se. Men ja, vi har pratat om det i alla fall. Mm. Vi hade lite tvärkul sist, så att jag ville att göra det. Ja, jag går rätt in på nästa fråga då. Ja, rätt. Är Johannes det där exet du anmälde på fyllan? Nej. Aha, jag har inget ex heller. Mm. Vad tycker Johannes om kritiken han fick på förra videon? Ja. Alltså kolla här. Om jag får kritik, alltså jag vet inte, alltså man kan inte bedöma mig hur jag är som, alltså personligt. Det är en situation de inte vet någonting om. Alltså jag tar inte åt mig den kritiken. Jag kan tyvärr inte göra det. Nej. Alltså hade det varit så att vi har sagt att vi har ett förhållande och att vi har blottat upp allting för hela Instagram, då får de säga vad de vill. Men nu med något som jag inte har valt att öppna upp mig med, så tycker inte jag att, jag bryr mig inte om den kritiken. Alltså de får säga vad de vill. Mm. Men man får ju lite avsmak när man, alltså när det blir lite så här, alltså skit hela tiden, skit på skit typ. Ja. Men men det är som sagt, folk har ju anledningar till att. Ja, alltså jag blir på dåligt humör bara när folk håller på så. Och jag, ja, jag vet inte, jag är över 30 nu. Eller jag är 30, så jag kan bli lite såhär gubbgrinig, du vet. Ja, nej, jag skojar, men. Det var i alla fall, vi kan ju säga så, det var alldeles för tidigt. Alltså i Andios video att uttala dig om våran. Ja, exakt. Och det var alldeles för tidigt att ens, att jag skulle behöva såhär stanna och känna efter. Du var alltså, inte beredd på det. Nej, alltså jag var verkligen inte det. Mm. Och med det sagt, då måste folk kunna förstå om man bara säger att man inte var beredd på ett förhållande, eller i mitt fall beredd på de där frågorna. Mm. Alltså, det var inte något som jag trodde skulle tas upp direkt. Och jag är ingen känslig, eller jag är en känslig person, men jag är ingen person som sitter och pratar om mina känslor. Nej. Har jag någon gång pratat om mina känslor med dig? Nej. Har jag någon gång som just jag känner så här? Nej. Alltså, jag har aldrig någonsin gjort det, för att jag gillar inte att prata. Eller jag gillar inte att blotta mina känslor helt enkelt. Jag gillar inte att ha lagt mina kort på bordet. Jag tycker inte det är nice. För sen jag vet att det är helt safe att göra det. För att, alltså, jag vet, nu låter det som att jag är jätteanti. Men det har inte gått så jäkla bra för mig innan. När jag liksom har bara, ja men kört liksom. Ja. Jag har hamnat i dåliga situationer. Och jag tycker om det som vi har nu. Jag tycker att vi har det jävligt nice ihop. Och att det inte är så här ansträngt. Alltså för att jag menar. Ja. Så jag ska inte låta dem, vad heter det, ta energi från det. Nej, exakt. Så när det kommer till det där, så är det ju bara att vi tar det i våran takt. Det är bara, alltså, bra, låt oss göra det. Det är väl jättebra att vi lär känna varandra ordentligt. Alltså på alla fronter. Exakt. Och sen, men, och Anjos video där, kan folk bara typ släppa det? För att det där var ett misstag. Som sagt, ja, och det var, som du sa stämmer inte. Nej, och det var väldigt tidigt också. Alltså, det var faktiskt väldigt tidigt. Litar du på Johannes till 100% tillit, seriös människa och så vidare? Shit, va? Alltså alla tror att jag är någon oseriös människa. Och man ska, alltså man litar på personen tills motsatsen bevisas. Man kan inte leva i, alltså så här, gå runt och vara paranoid. Och det är ingen som vet vad vi har sagt till varandra eller inte. Nej. Det är som att jag typ, nej, jag vet inte. Jag tycker det här börjar bli lite, jag vet inte, lite konstigt. Men, nej, men folk vill ju tro att de vet allt bara. Men ni får se en sån liten del av. Det var faktiskt en tjej som skrev till mig.
Hon bara, men du borde sluta träffa Josefin. Du borde så här låta henne gå vidare och träffa någon som förtjänar henne typ. Och jag bara, ja men alltså, är det det du tycker liksom att, alltså jag lägger inte så mycket vikt i det, men att det skulle vara någonting bra för dig. Alltså det är inte så, det är inte så att, jag vet inte riktigt vad folk fattar. Alltså, det är typ som att jag uppehåller dig eller någonting och säger att jag aldrig kommer bli kär i dig eller aldrig tycka om dig. Jag har aldrig sagt något sånt. Det är bara det att jag inte har, att vi inte har sagt någonting än. Eller att, ja, du fattar alltså, vad jag menar. Vad är det, älskling? Nej men och sen, jag har ju verkligen inte alltså sökt efter ett förhållande. Just det, jag det vill det. Ju vara singel och jag har ju varit så tydlig med dig. Eller jag var ju där från början, nu såklart att det, saker har ändrats. Men jag har ju verkligen varit så här jätteanti alltså förhållanden killar. Alltså så här att jag absolut inte vill ha någonting. Nej, precis. Så att folk då säger att, alltså så här, lägga ord i min mun på vad jag skulle vilja ha. Sen nu har ju saker såklart ändrats. Alltså nu när jag har träffat dig, jag vill ju fortsätta träffa dig och sånt här. Men jag skiter fullständigt i hur, alltså jag tycker det bara det är bra att vi har tagit det långsamt. Ja. Sen börjar man ju nu. Men för mig är så här, hade vi blivit tillsammans så hade det inte varit någon skillnad på hur vi har det nu egentligen. Nej, nej, nej. Alltså säkert inte. Alltså, nej, då har du säkert rätt i alltså. Alltså om vi säger att vi har det bra, kan ni lita på att vi har det bra? Alltså det är inte synd om mig. Nej just det, det var det jag tänkte säga. Det är inte så att du har suttit och så här frågat mig om vi kan skaffa ett förhållande eller någonting sånt. Eller suttit så här suktat efter ett förhållande. Det har aldrig kommit på plats. Nej. Och det är så här, folk får ju låta som att du har så här, ja men sitter och bönar och ber på knäna typ. Och att jag bara nej. Ja. Eller så här, bara är med dig för att ha alltså tidsfördriv liksom. Ja. Det är så här, det är verkligen inte så alltså. Nej. Nej, alltså men bara för att du inte har alltså satt något ord på det någonting, jag vet inte. Jag vet, alltså det här känns fett töntigt att ens prata om alltså. Ja fast vi måste typ göra det, alltså med tanke på hur mycket alltså, reaktioner vi har fått på det här. Det är helt sjukt faktiskt att folk är just. Det blir elakt alltså så här, och det blir inte ens så här välmenat mot mig utan det blir elakt alltså, mot oss båda två. Det typ får mig att framstå som största fittan och det är typ så förnedrande mot dig alltså. Ja, det är så här, låst, men jag har ingen aning om men alltså, typ. Mina, alltså jag är fullt kapabel till att göra en egen bedömning. Ja precis, och sen så här, litar du och kan, ja, om han är en seriös människa hit och dit, alltså jag tror vi har tagit det så pass långsamt så att man har nog inte undgått någonting. Jag tror att du har fått den rätta bilden av mig och jag har nog fått den rätta bilden av dig. Men om man skulle bara hoppa in i någonting så tror jag inte man hade fått det. Nej alltså, nej det... Folk blir annorlunda då. Alltså, jag tycker det i alla fall att tjejer som jag har träffat har varit så här tyvärr bra innan jag blev tillsammans med dem. Och sen när jag har blivit tillsammans med dem, det här är flera gånger, då har de så här blivit för bekväma när de har fått det som de har velat och liksom låst mig. Jag är väldigt sån att jag gillar inte att bråka och hålla på så när man väl har ett förhållande. Så jag sitter väl ner och håller tyst då. Nej. Alltså till slut. Men ja, jag vill inte hamna i sån situation igen. Alltså du fattar vad jag menar. Nej. Jag tror inte att jag kommer göra det. Men vi har ju aldrig bråkat. Att det blir så här toxic typ. Jag pallar inte det alltså. Nej, vi hade bråkat det. Så vi har det inte så jävla dåligt. Nej. Ja, jag känner inte att den här videon blev så jävla bra så. Men jag tycker det. Men du... Kanske det får vara lite... Jag är för stel när det blir så här. Alltså jag, nej, men jag blir för stel. Alltså. Nej, men jag fattar, tycker det är lite svårt. Så. Ja, nej, jag hatar att vara tillgjord. Alltså det är det värsta jag vet. Det var så fin och så bra saker till mig igår. Ja. Ja. Men då var det inte en fucking kamera framför. Nej. Nej. Alltså, det är två olika grejer. Jag gillar inte att vara fake, alltså. Det är inte min grej. Nej. It's not my thing. Det hade inte varit fejk, du menar bara att det är svårt att alltså, göra för att det blir en annan sak, svårare framför kameran menar du? Typ. Nej, jag menar man ska pressa fram någonting, alltså fattar du? Alltså, visst men att du, igår du pressade inte fram det där igår. Nej, men då är det ingen kamera på, nej jag kan ju säga grejer alltså, utan att pressa fram det, det är ingen som är bättre med att göra någonting, alltså fattar du, det är så här. Ja, men jag tycker folk överdriver, för vi försökte faktiskt förklara det här redan i förra mukbangen. Ja, men fuck it, alltså jag tycker vi bara... Låter det vara. Nu har vi ändå gett svar på det. Ja, att, precis. Nu får det faktiskt vara. Pappa, se trädet. Hörde hon så. Pappa, titta trädet. Trädet och cykeln. Ja.
Vet du vad pappa ser, Alicia? Pappa ser massa pussar komma på Alicia. Puss, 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 puss. Jag tänker att vi kanske ska vi avsluta videon bara där. Vi har pratat ganska länge. Ja, känns det ändå som att vi har fått lite mer klarhet? Jag vet inte, det känns som att vi har bara slängt det här. Men skitsamma, jag blir bara på så dåligt humör när man håller på och så här ställs till svars för någonting. Så jag kände precis att man så här bör släppa. Alltså fattar du vad jag menar? Ja. Så att, alltså, kolla här, vi kommer bara låta allt falla naturligt. Om någon försöker så här pressa alltså mig till exempel till visa känslor, öppna upp en laddare. Alltså jag är inte någon sån liten 15-åring, jag pallar inte sånt där. Nej. Så att vi kommer bara låta allt komma naturligt. Mm. Alltså, och sen så får folk tycka vad de vill. Jag kan faktiskt inte bry mig mindre. Men det blir förnedrande mot dig och jag vill inte att det ska vara så heller. Och folk kommer inte vara oroliga över mig. Så kan jag säga bara. Eller? Ja. Så att... nej. Jag skojar. Ja, så att ja, jag hoppas att... oroliga över mig. Alltså det låter ju helt sjukt. Att folk är oroliga över dig. Men alltså vet, den där situationen har jag... Alltså jag är inte så intresserad av att sitta i en sån situation. Alltså fattar du vad jag menar? Nej, bara, inte jag heller. Fy fan. Så att, ja, men i alla fall så att allting är under kontroll. Alltså vi har det skitbra. Låt oss bara ha kul och vara med varandra och så. Vi tycker liksom om varandra. Ha det! Så att, ja. Nej men så att vi säger väl så då. Och just det här, vi ska göra en video där vi sitter ihop i 12 timmar. Shit. Det ska bli skoj. Det kan bli så kul. Så att gilla den här videon ifall ni är taggade på att se det. Det pallar jag. Okej, men hallå nu. Ska du bara gå? Nu ska vi säga hej då. Du har redan sagt hej då. Okej, då gå. Jag tänkte bara säga. Jag har sagt hej då. Tack så mycket för att ni har kollat den här videon. Ja, tack för att jag var tvungen att blotta mina känslor här. Så tack så mycket. Kommentera och prenumerera. Så hörs vi nästa video. Hej då.